Så, då tänkte jag skulle visa lite grann hur en sån här mobilhållare fungerar. Man spänner fast mobilen på det viset. Och sen så får vi då vända på den och kolla. Vi vill ju att kameran ska titta ut genom det lilla hålet som är uppe på. Så, och då har de flesta är justerbara så vi kan skruva på dem på det här viset. Och sen ska de vara i rätt höjd och med lite tur nu så sätter vi på den på, vi måste få kameran igång. Så tittar vi ut genom hålet som vi ser de fyra piggarna här. Mm. Och nu när jag klämmer här ska vi sätta den om objektivet. Blev ganska bra men inte helt perfekt. Vi får justera lite granna. Sen är det ofta så att man får zooma in lite granna för att utnyttja synfältet här i. Och sen det blir alltid lite pyssel. Precis när man kör igång så blir det lite pyssel på det här viset. Jag sätter den så istället. Men sen när den väl är på plats så kan vi ta hur många bilder vi vill. För att nu sitter den ju på vårt objektiv här. Ja. Sen får man fokusera lite och så tar sin bild där. Justera lite belysning och så vidare. Ja, kanske precis. Vi kan göra så här lite grann och se om vi får lite bättre. Kanske sänka lite bakgrundsbelysningen. Så blir det lite bättre. Sådär. Mm. Men nu ser ni, kameran kommer ju försöka att fokusera om hela tiden. Så att vi får ju se till att vi fokuserar på den punkten som vi är intresserade av. Och sen brukar det vara bra att ta några bilder. Så vi tittar på bilden här nu om det blir något bra. Ja, inte jätteskarpt. Vi får prova igen. Den är dessutom torkad mossan. Så den är lite tråkig just nu. Men, precis. Men så här kan man göra. Mm.